Jag heter Cecilia Persberg och är lektor i konst och bild vid Karlstad universitet och medlem i QFO, en av forskargrupperna på KU. Idag sänder vi Forskartorget från Kungliga Vitterhetsakademin i Stockholm. Hur kan bilder synliggöra gränsområden och utmana gränser? Det är konstnärens uppdrag, så som jag åtar mig det. Jag kommer att visa tre exempel. Den 720 kilometer långa israeliska barriären ringlar sig fram på palestinsk odlingsmark och började byggas 2002. Cirka 10% av barriären utgörs av en 8,5 meter hög betongmur. På den palestinska sidan skiljer barriären människors odlingsmarker från deras bostäder, vilket har orsakat konfrontationer på många platser där den går fram. Det finns olika typer av motståndskrafter mot den israeliska barriären och de är främst politiska och religiösa. Men muren blir snabbt en plats med stor attraktionskraft för palestinska konstnärer som målar och skriver poesi som graffiti på den. Kollektiva målningar och klottervävar växte i storlek. En av dem sa till mig då jag var där 2004: "Israelerna kan begränsa vårt synfält, men de kan inte begränsa vår föreställningsvärld." Muren blev snart också en plats med internationell närvaro. Muren är det ultimata semestermålet för en graffitikonstnär, som Banksy uttryckte det 2005. Det verkar inte vara det estetiska uttrycket som är den gemensamma nämnaren, utan budskapet. Bilderna på muren både synliggör och ifrågasätter hela barriären som politisk gräns. Fem år senare, 2010, kommer en osynlig mur, en gräns mellan människor på Sveriges gator, orsaka en intensiv nationell diskussion. Den kommer att insistera på min uppmärksamhet och det kommer ta mig ytterligare 4 år hur denna gräns ska kunna presenteras som ett utrymme för potentiell handling. Situationen för tiggeriet och giveriet i Sverige har orsakat en ny social koreografi på gatorna. Vi delar en existens på gatorna, men vi är separerade av en föreställd gräns, en klyfta. Vi delar den inte. Jag började intervjua tiggande människor som gav mig sin bild av sin tillvaro och av de givande människor de mött. Jag intervjuade också givande människor. Dessa bilder både separerar och länkar samman kroppar. Jag arbetar med bilder för att gränser manifesteras inte endast på marken, på platser där vissa människor är inkluderade i den sociala strukturen och andra är utestängda av olika skäl och fortsätter leva just utanför. För att gränser manifesteras även i tänkandet, i människors bilder av varandra och i det kollektiva föreställandet. Hur kan bilder i detta sammanhang aktiveras på nya sätt? Hur kan nya genereras? Våren 2014 började arbetet med att träna och iscensätta 2 amatörkörer som skulle sjunga i dialog. I tiggandets kör sjöng människor som brukade tigga på gatorna och i givandets kör sjöng människor som brukar ge till de tiggande. Kördialogen blev filminstallationen Tiggandets kör och givandets kör, som har kommit att visas i ett 10-tal städer både som installation och som street screenings. I installationen visas körerna med 5 meter mellanrum där betraktaren kan gå in. Syftet med körträningen var att överskrida den gräns som tycktes så uppenbar och svårhanterad på gatorna. På gatan tycktes hindren både känslomässiga och språkliga. Ofta tycktes båda parter vilja kommunicera mer, men kunde inte. Och så finns det kulturella koder i spel mellan de som tigger eller de som ger eller inte ger.
Att ge och ta emot pengar är en ofta icke-verbal transaktion. Och det är därför tiggandets kör och givandets kör skulle sjunga utan ord. Med sina egna individuella röster såväl som med sin kollektiva körröst så skulle de försöka sjunga de känslor som finns mellan dessa tiggande och givande människor. Forskaren Sara Ahmed beskriver hur emotioner, känslor med föreställningar skapas mellan, binder och håller ihop kroppar snarare än är något som existerar inom människor. Affekter aktiveras i interaktion med och är beroende av andra människor. Idén var också att framställa en ny koreografi som skulle bryta med de identifikationsmönster enligt vilka vi framställer oss. Jag ville inte avbilda det som sker, inte återbilda de fysiska gester som sker på gatan. I någon grad så komponerar givandet och tiggandet sina respektive synliggöranden och representationer på gatorna. Givande och tiggande utser delvis också varandras representation. Deltagarna vars kroppar och gester är präglade av situationen på gatan var från början vaksamma. Inte lika mycket inför att sjunga som de var inför varandra. Det krävdes avlärningsträning från instrumentella roller och representationer. De bilder de hade av varandra. Denna avlärningsprocess förutsatte även avrepresentation vad gäller kläder såväl som positioner. I körgestaltningen står samtliga kördeltagare upp. De agerar inte med gester utan uttrycker sin affekt genom att sjunga eller ljuda. Utan ord sökte de kommunicera både med sin röst och med ögonkontakt med en eller flera i den motstående kören. Om en ömsesidig handling iscensätts, något som ingen av de tiggande eller givande gjort förut på detta sätt, kan då nya bilder förmedlas mellan de deltagande. Kan då förmedlas till betraktaren som får beträda mellanrummet. Rummet mellan de båda körerna. Först när betraktaren kliver in i mellanrummet blir det en tredimensionell gestaltning. The third is the one who questions me in the face to face, who suddenly makes me feel that there is a risk of injustice in the ethical if I do not take into account the other of the other. The third one kan i denna installation sägas vara betraktaren. Både den betraktare som bjuds in i installationen och som upplever verket med sin egen livserfarenhet. Men också den betraktare som är ständigt närvarande i ens kropp, i ens medvetenhet. Som leder en i val och beslut som en tar i relation till en annan människa. Det är en betraktare som bildmakaren måste ha med sig i arbetet med andra människor. Betraktaren är också en deltagare som kan återkoppla efter att ha sjungit i en av körerna. Inför betraktaren förvandlas det till synes tomma rummet från utbytta blickar i tystnad till sång med den andra kören. Här förmedlas sinnlighet. Sociala kontaktytor är sensuella. Det är där det politiska grundas. I människors affekter och reaktioner. Judith Butler menar att det behövs en kritisk praktik av tänkande som vägrar ta för givet att ramverk av identitetsbaserad strid som förutsätter att subjekt redan existerar, att de ockuperar ett gemensamt offentligt utrymme och att de kanske kan förlikas om vi bara har de rätta verktygen för att föra ihop dem.
Körverket skedde i ett tillfälligt rum, visserligen regisserat och estetiserat. Vissa direktiv gavs av de två professionella körledarna Jenny Roos och Per Hagström som handlade om att med blicken och rösten interagera med varandra. Men inspelningsrummet skulle ändå kunna beskrivas som ett gränsområde där en ömsesidighet, en gemensamhet blir till under inspelningen. Som verkar vara så svårt att skapa utanför detta tillfälliga rum. Skapande innebär att något ska bli till, till skillnad från något som ska göras. Utanför vår träningslokal rådde en påtaglig ojämlikhet eller hierarki. Men under dessa tre dagar så hade alla någorlunda jämlika förutsättningar rent praktiskt. Med samma lön, mat och träning. Ingen hade sjungit i kör mitt emot en annan kör som dessutom består av människor som en aldrig förr har träffat. Det fanns osäker nyfikenhet i rummet. Olika livssituationer kan skapa rädslor och avståndstagande men också nyfikenhet. Det är en del av det drama som pågår på gatorna. Det är juni 2016. Thomas kommer fram till min kamera. Nu vill han prata. Vi har filmat på den här platsen i Hjorthagen i Stockholm i flera månader. Thomas har i 3 år sovit under en lastbrygga, men nu är han utkastad från sitt temporära hem, bortstädad av svenska myndigheter. Han representerar de fattiga tredjelandsmedborgare som lever i en parallell ekonomisk, politisk och social verklighet. Thomas talar genom filmlinsen, som om det vore ett fönster att öppna, till allmänheten, till världen. Han har något att säga oss. Han vill ha kontakt och dialog, men framförallt rättvisa. Han ger sin bild och berättelse. Och det är min uppgift att visa, att svara an med att synliggöra. En plats i Europa är ett projekt som jag driver med filmkonstnären Erik Pauser och arkitekterna Haval Murad och David Martinez Escobar. Filmen med Thomas visas på undersidan av ett hus klätt i gyllene mässing. Thomas kom till Italien för 20 år sedan. Arbetade där på en fabrik med uppehållstillstånd. Fabriken lades ner för några år sedan och han kom till Sverige. Han har fått personnummer och söker jobb. I filmen ber han att få bli ställd inför rätta. Så att han kan bevisa att han är oskyldig. 2 år senare står han inför studenterna på Handelshögskolan i Stockholm och säger "Europe uses us as modern slaves." Med Thomas får betraktarna direktkontakt. Vi förstår problem som vi har hört talas om men inte ser, inte kommer nära och inte får personlig kontakt med. Han öppnar upp en okänd del av samhället. Det är därför huset välter upp sin undersida för betraktaren. Det är för att synliggöra och inkludera Thomas och de han representerar som huset placeras på torg och andra offentliga platser i städerna. Till seminariet på Handelshögskolan kom inte enbart studenter utan också personer från konstvärlden, finansbranschen, forskare i social hållbarhet, antropologi med flera. Filmskulpturen ställer underförstått den aktuella frågan. Är en persons fattigdom ett resultat av individen eller samhällets misslyckande? Och svaren är inte enkla. En student säger: "I don't think there is one single student that hasn't given the installation and its theme a thought." Statsvetaren P.O. Hansen forskar i migrationspolitik och den europeiska integrationen. Han menar att migrationspolitiken fungerar som en lins genom vilken vi får syn på vad EU vill vara och vad det vill bli. Han ställer frågan, vem tillhör EU och vilka är främlingarna?
Vem sägs bidra till byggandet av det nya Europa? Och vem och vad sägs utgöra hoten mot detta? Hur kan bilder synliggöra gränsområden och utmana gränser? På den israeliska muren verkar det som att bildskaparna delar samma idé. Gränsdragningen är ett utrymme för handling som uttrycks genom fiktion, istället för att den blir ett hinder för handling. Bilderna har inte en representerande funktion utan en aktiverande. De öppnar upp ett utrymme att föreställa sig något annat. Körernas uppställning i gestaltningen Tiggandets kör och Givandets kör reproducerar separationen och därmed gränsen. Men det är inte en installation som representerar verkligheten utan presenterar möjligheter då gränsen öppnas mellan körerna som ett utrymme för social interaktion och demonstrerar en annan ordning som kräver andra insatser i språk, rörelse och attityd gentemot varandra. Det är en social koreografi. När körerna tränade och sjöng tillsammans uppstod en politisk form. Mellan givandets kör och tiggandets kör sker en dialog eller brist på dialog mellan röster, ansiktsuttryck och kroppar. Här står betraktaren i ett gränsområde mellan olika EU-medborgare med olika förutsättningar men med liknande behov, med olika erfarenheter och intressen men med liknande känslor, med olika kläder men i liknande position, med olika utbildning men med liknande röstresurser. I projektet En plats i Europa handlar det om att synliggöra det som ännu inte framträtt visuellt. Thomas deltar både i filmen och på seminarierna som vi haft i olika städer. Han berättar om hur han och andra relaterar till gränsdragningar i sin vardag och att själen är ofrivilliga. I dessa tre exempel är den konstnärliga handlingen inte bara en aktivitet mot, men också skapande i den mening att något ska bli till och att sätta kollektiva mentala bilder på spel. Den konstnärliga interaktiviteten interagerar med de bilder som bidrog till gränsdragningen och syftar till att generera nya bilder för att synliggöra gränsen som ett förhandlingsutrymme mellan våld och rätt och därmed också som ett handlingsutrymme.